13. Trögs Edvin som inte startar turordning kommer alldeles strax i nederkant av bild. Som sagt, Vitkiosker favorit är hög tid att nu lämna över till Gävletravet och referent Patrik Skoglund. Tack Jocke. Vi håller naturligtvis ögonen på nummer 6, Emily Topline, som har ett bra utgångsläge. Frågan är om Jim Frick kan utnyttja springspåret. Öppnade i alla fall hyggligt den första biten. Det gör även invändigen nummer 1, Sir Goofy. Utifrån kommer då favoriten 6, Emily Topline. Galopp är för nummer 4, Harmony's Boy. Galopp även i starten för 7, Gawain. Markförlust i inledning har även haft för nummer 15, Luther Star. Då är det ett Sir Goofy som har tagit hand om täten. Titta vad Jim Frick har gjort. Han har krypit ner i rygg på ledaren med den stora favoriten 6 Emily Topline som följer som tvåa. Fram via tredje spår kommer redan nu ifrån 20 meters tillägg Leif Vitas med nummer 14 Trade Roof. Där i andra spår följer sedan 2 My Wildest Dream. Längre ner i andra spår nummer 3 Solbojanne. 500 meter har inletts i VFNs första avdelning. Sir Goofy är som leder. 500 meter på 1.19,5. Och då är Jim Frick med orutinerade damen 6 Emily Topline i rygg på ledaren. 14 Trade Roof är först i andra spår. Andra ytter för nummer 2 My Wildest Dream. Sedan är det nummer 8 Molotov Cocktail som är trea på innern. 4 på innern nummer 9 Lazy Creek. Tredje utvändigt för nummer 3 Solbo Janne. 1300 meter har de då till mål. 5 Privilege Karjan är sedan i fjärde utvändigt tillsammans med hemmakusken Åke Hillgren. På väg upp till 1000 meters passering alltjämt ett Sir Goofy som leder. Sir Goofy som jagar första segern i karriären på gång via spåren nummer 10 Stonefly Creeper. 1000 meter har travat på mycket måttliga 1.22. Och då är det 10 Stonefly Creeper som tar första initiativet ifrån kön tillsammans med Bo Eklöv. Drar med sig nummer 11, Killian Stark, Sören Eriksson. Längre ner finns även 15, Luther Star. Men det är nummer 1, Sir Goofy, som leder om strax ska bege sig ut på den sista bort till långsidan. Så ville till sig att 6 Emily Topline, så för då den stora favoriten ska ha en del tur om hon ska ha med det här att göra. Som det ser ut just nu, ingen lucka. 14 Trade Roof är först i andra spår. Allt jämt via tredje spår som första häst, nummer 10, Stonefly Creeper. Ett Sir Goofy leder med dryga 500 meter till mål. 14 Trade Roof allt jämt där bakom. Ett 6 Emily Topline i rygg på ledaren. Sedan följer invändigt nummer 8 Molotov Cocktail. I tredje spår avancerar 10 Stonefly Creeper. Drar med sig nummer 11 Killian Star som har fått ett perfekt lopp. Killian Star som i sin senaste start tog första segern i karriären. Nu är han på gång via fjärde spår. Men det är Torbjörn Jansson som leder vid upploppets början med nummer 1 Sir Goofy. Snett utvändigt finns nummer 14 Trade Roof. Hur går det då för Jim Frick och favoriten 6 Emily Topline? Just nu utan lucka. Det är ett Sir Goofy som leder invändigt. 14 Trade Roof försöker i andra spår. Just nu Torbjörn Jansson med grepp. Mindre än 100 meter till mål. Och visst är det så att vi har en riktig skräll i VFN-ledningen. Torbjörn Jansson vinner. Han gör det efter ledning runt om. Ett Sir Goofy tar första segern i karriärens tionde start. 6 Emily Topline, den stora favoriten. Vinnar oss 16,16. Segeriden är 1.19,5 och värdet efter en avdelning 393 kronor. Start som tränas av amatören Anders Wilhelmsson. Favorit är 3 Mellem Galadriel. Ganska klar favorit som har fina förutsättningar då hon trivs i ledningen och taktiken är given från Stig Jarle Röste. Frågan är hur länge han stannar där, hästen och kusken. Det finns några tuffingar där bak. Ja, visst är det så, både på 20 och 40 meters tillägg. Stig Jarle Röste tog en ganska safety start med 3 Mellem Galadriel som var långt ute i banan i startögonblicket. Galopp nu för nummer 9 Hurtigruten, men så är då favoriten väl på väg mot täten in i den första svängen. 3 Mellem Galadriel. Invändigt dock Lars Eriksson med nummer 2 Polnix, men då är 3 Mellem Galadriel på väg till sin favoritposition just i ledningen. Invändigt följer sedan nummer 1 Tepp Nilo. Följde de sedan av Lars Lindberg som är först i andra spår med nummer 7 Cedric. Lars Lindberg som hade en härlig vecka på Solvalla. Föregående vecka det blev 6 segrar, dock lyckades han inte med Laxerios i svensk travkriterium. Fram nu via tredje spår kommer 6 Tyre Pjolter. Kommer upp som första häst i andra spår samtidigt som 3 Mellem Galadriel inleder 500 meter på kilometertiden 1.31,5. Då har då Lars Lindberg i andra utvändigt med nummer 7 Cedric. Sedan följer 8 Tröelden och Håkan Skoglund som är trea i andra spår. Följer de sedan utav 13 Pilbläs av Peter Bullier som har fjärde utvändigt. Där bakom finns även nummer 11 Myggan SR.
Galopp för nummer 5, Heid Meganesser, som Torbjörn Jansson kört vid två tidigare tillfällen. En seger har de tillsammans. Längre ner följer även nummer 9, Hurtigruten. Och där bakom finns även nummer 15, Granivar. Upp till 1000 meters passering, 32 på 3 med LM Galadriel. Då kommer 15, Granivar, med ett avancemang ifrån kön. Där framför det söker sig då även nummer 11, Meganesser, ut i tredje spår. Försvar av nummer 8, Tröelden, och Håkan Skoglund. Nummer 15, Granivar, just nu trea i tredje spår. En häst som har mycket, mycket god kapacitet, men som har galopperat i 39 av sina 59 starter hittills i karriären. Så det är definitivt inget pålitligt kort, nummer 15, Granivar, som är under avancemang. Framför sig har han i tredje spår nummer 11, Myggan SR. Framför i tredje spår där nummer 8, Tröelden. Samtidigt som tempot skärps en aning där framme med nummer 3 med LM Galadriel i täten. Med 6 Tyri Pjolter snett utvändigt. Uppe som fjärde nummer 8, Tröelden. Rygg på ledaren med halvarvet kvar till mål. Det är nummer 2, Polnix. Och så går det väl skapligt ute i tredje spår för nummer 11, Myggan SR, som är på gång framåt. Det är även nummer 15, Granivar, som finns där bakom. Mitt i slutsvängen så är det alltjämt Stig Jarle Röster som ser ut att ta det hela under kontroll med nummer 3, Mellem Galadriel. Det är 11, Myggan SR, som kommer via tredje spår. 15, Granivar, har just nu svårt att följa. Rygg på ledaren nummer 2, Polnix. Först i andra spår är 6, Tyri Pjolter. Det är 3, Mellem Galadriel, som leder vid upploppets början. Försöker att gå i närkamp, gör då nummer 6, Tyri Pjolter. Ännu längre ut nummer 11, Myggan SR. 3, Mellem Galadriel före 2, Polnix. Där finns 6, Tyri Pjolter. 11, Myggan SR kan inte. 3 Mellem Galadriel har det hela under kontroll. Stig Jarle Röster tar 19:e segern för året. 3 Mellem Galadriel infriar favoritskapet och gör det bra. 1000 kronor bara i år, femåriga Mellem Galadriel, som vinner före 6 Tyri Pjolter och 2 Polnix. Vinner oss 2,48, säger i den 29,5, värdet 501 kronor. Körås tredje andra är 7 Schumacher. Vi får väl se hur Johansson lägger upp det. Det är klart det är inget snack om att han vill till ledningen. Men frågan är, Patrik, hur ska det gå till? Ja, han lär väl ladda allt vad som går från start och hoppas att de släpper. Det är väl enda lösningen. Han laddar i alla fall för fullt med 8 Crown Seam. Det är många startsnabba invändigt bland nummer 3 Picturos. Jim Frick som tar hand om täten. På utsidan nummer 6 Kamgarn, och så får då Stig H. Johansson ändå en bra position som tvåa i andra spår med nummer 8 Crown Seam. Stig H. Johansson vänder sig om. Vet att nummer 4 UFO Broline finns i tredje spår. Gång framåt dessutom nu för Fredrik B. Larsson. Upp till 500 meters passering, det är 3 Picture som anför. Kommer upp till halvvarvet på kilometertiden, en 12,5. I rygg på ledaren finns 5 Gold Goblin, vidare i tredje spår 4 UFO Broline. Andra ytter kommer då Åke Hillgren att få med 6 Kamgarn. Tredje ytter för 8 Crown Sea. Crown Sea som inte har vunnit lopp sedan i februari i år. Och har alltså bara en enda seger på 13 försök hittills det här året. Har på sin insida nummer 1 Wilbur Quick. Där bakom i andra spår nummer 2 Beautiful Hoka. Fram följer längre ner nummer 7 Schumacher i ett andra spår. Invänt även nummer 9 Paradiso Fri och nummer 10 Atta Montana. Upp till 1000 meters passering. Ett varv som nummer 3 Picturos har travat på en 15. 4 UFO Broline frisk på bettet snett utvändigt. Andra ytter för nummer 6 Kamgarn. Tredje ytter för 8 Crown Sea. Fjärde ytter nummer 2 Beautiful Hoka. Sedan avslutar Sören Eriksson med Lotta Johansson, tränare nummer 7 Schumacher, som tog första segern för året i sin senaste start. Det var det just Sören Eriksson som körde. Nu är han också på gång via tredje spår. Får framför sig då nummer 8 Crown Sea som avancerar i ledningen, dock nummer 3 Picturos. Den hästen har inte vunnit sedan den 7 oktober förra året. Frågan är om han ska få sin första victoria nu. Mycket snabbt fram via tredje spår kommer favoriten 8 Crown Sea. Upp utvändigt om den ledande nummer 3 Picturos. Ryggledaren för nummer 5 Gold Goblin. Under avancemang alltjämt nummer 7 Schumacher. I rygg på ledaren finns Ulf Olsson med nummer 5 Gold Goblin. In i slutsvängen, dryga 300 meter återstår. Det är alltjämt Jim Frick i ledningen med nummer 3 Picturos. Stig H. Johansson snett utvändigt med nummer 8 Crown Sea. Vart kan nummer 7 Schumacher bakom? Längre ner försöker även nummer 6 Kamgarn.
Tre pitcher och leder vid upploppets början. Åtta Crown Seer som försöker att gå i närkamp gör också så. Jim Frickelstig och Johansson ser ut att göra upp om segern i V5-3. Invändigt tre pitcher och åtta Crown Seer försöker. Just nu tre pitcher och med grepp. Då kommer nummer åtta Crown Seer upp på utsidan. Vem kommer först mål? Det gör tre pitcher och Jim Frick vinner och håller undan för favoriten. Åtta Crown Seer loppets favorit. Och 7 Schumacher som blir 3. Vinnaroddset är 4,09. Serien är godkänd, en 15,1 och värdet nu efter 3 avdelningar 1022 kronor. Och notor av dem klar favorit 7 Mustang Sund. Tränad av Lars Wikström i Sulken Seterbo Eklöf. En häst som expert Nybring tidigare sa 17.30 inte kan torska. Men vi får väl säga att den har fina förutsättningar. Hur fixar Eklöf inledningen på loppet, Patrik? Jag tycker att favoriten nummer 7 Mustang Sund kommer iväg bra. Invändigt öppnar nummer 1 Pantani bra. Tar han om täten upp och omgående upp utvändigt om ledaren nummer 7 Mustang Sund som är på väg mot täten i ett tidigt skede. Mustang Sund som sällan förlorar ett lopp felfritt och dessutom trivs alldeles utmärkt just i den här positionen. Nu är 7 Mustang Sund i täten. Galopp i starten var för nummer 3 The Boxer. Fram som första häst i andra spår kommer nummer 6 Morassi. 6 Morassi som i de två senaste starterna har varit ute i V75-sammanhang. Dessutom rest väldigt långt från Dalarna. Första gången ner till Malmö och Jägersro. Då slutade det i en sjätteplats och senast så var Morassi uppe på Solänget. Då blev han oplacerad. Nu är det betydligt kortare resa till Gävle. Dessutom blir han nu avlöst till andra par utvändigt. Då nummer 13 Caruso Café finns som första häst i andra spår. På gång via tredje nummer 11 Vene Pride. 500 meter inleddes på mycket långsamma 1.20,5 med nummer 7 Mustang Sund i täten. Vidare i tredje spår nummer 11 Vene Prime, ryggledaren för nummer 1 Pantani. Sedan följer 8 Vikens Chicane där bakom. Tredje ytter nu för nummer 6 Morassi, invändigt sedan nummer 2 Svedbo Loket. Längre ner följer sedan nummer 9 Dick Darcy. Väg upp till 1000 meters passering dit nummer 7 Mustang Sund kommer på en 19,5. Attack via tredje spår då från Bollnäs amatören Lars Magnusson som är på gång med nummer 10 Lissy Homeline. Vart finns då andrans favoriten i loppet? Fredrik B. Larsson och nummer 12 Goldstar just nu placerad sist i andra spår. Har bara bakom sig nummer 15 Kalendar och en anslutande nummer 3 The Boxer som hade galopp i inledningen. Men det är 7 Mustang Sund, Bo Eklöf som anför det hela. Kvar i tredje spår nummer 10 Lissy Homeline. 11 Vene Prime där först i andra spår. Mustang Sund som är mycket, mycket kapabel. Har blivit 10 segrar på 36 försök hittills i karriären. Men så har hästen galopperat i 20 utav dessa 36 starter. Så det är definitivt ingen häst att lita på Mustang Sund. Men det ser i alla fall bra ut nu med varvet återstår. Nummer 11 Vene Prime på utsidan, nummer 6 Morassi är nu på gång via tredje spår. Via tredje även nummer 5 Opalos. Drar med sig nummer 12 Goldstar som har startat 4 gånger över den aktuella distansen. Har 2 segrar men har nu mycket, mycket långt fram till Bo Eklöf som har fått bestämma tempot där framme. Det har gått långsamt och hästarna nere ifrån kön bör få stora problem att blanda sig i segerstriden. Nummer 7 Mustang Sund ökar nu tempot ute på den sista bortre långsidan. Travar 2000 meter i traktmärkningen 18,5. Det är nummer 6 Morassi som försöker via spåren. Där bakom finns även nummer 9 Dick Darcy som är på gång, liksom nummer 12 Goldstar. Men Bo Eklöf ser ut att ha det hela under kontroll just nu. Ett Pantani följer i rygg. Det är 6 Morassi som kommer via tredje. Ännu längre ner nummer 9 Dick Darcy och nummer 12 Goldstar. Men det är 7 Mustang Sund, Lars Wikström tränade Mustang Sund som leder vid upploppets början. 7 Mustang Sund i täten. Bo Eklöf sitter blickstilla, tittar sig över högeraxeln, märker inga hot väl. 6 Morassi försöker, långt ut i banan kommer nummer 12 Goldstar mycket hastigt. Kan 7 Mustang Sund växla tempo? 12 Goldstar kommer längst ut i banan. 7 Mustang Sund rycker undan. Bra avslutare även nummer 15 Kalendar, men de är alldeles för sent ute. Bo Eklöf lurade alla. Han vinner med 7 Mustang Sund. Pantani 2, 8 Vikens Chicane 3. Vinnaroddset 2,03. Segerriden är 17,7. Värdet på VFM efter 4 avdelningen inför den sista 1402 kronor. Jemen 4 Circle 2589 med Lauritz Arni. 2,6 lite drygt med 3 Arni Bichou och så då 33 600. Om skrällen 12 Mandarin Marmalade vinner. Omgångens öppnaste lopp på förhand. 4 Circle och Stig och Johansson alltså favorit. Och vad det gäller hästen 4 Circle så har han ju inte startat på ett år. Och det känns ju rätt så tufft att göra han till så här stor favorit direkt i comebacken. Ja,
Ja, men Stig Johansson säger å andra sidan att hästen har mycket god kapacitet. Dessutom så öppnar han klart bra nu och är väl också på väg mot täten då. Hans-Ove Sundberg definitivt inte har några tankar på att försvara ledningen med sin nummer ett, Laritz Arni. Fyra Circle till täten. Galopp i starten för 12 Mandarin Marmalade. Först i andra spår är 6 Coin Box. Fram via tredje spår kommer nummer 8 Tabasco. Likaså nummer 5 Superstep Torbjörn Jansson som är på gång via tredje. Men det är 4 Circle som leder upp till 500 meters passering. Halvvarvet har inlett på kilometertiden 14. Dryga varvet återstår då fram via tredje spår. Nummer 5 Superstep. Lilla systern till bland Mr. Quickstep och Sugarstep som strax kommer upp utvändigt om den ledande Circle. Andra ytter får då nummer 6 Coinbox. Ryggledaren för nummer 1 Laritz Arni, sedan är 9 chassi invändigt. Tredje ytter för 6 Coinbox, fjärde ytter nummer 2 Astek, sedan följer 3 Arni Bichouder invändigt som 4. På den sista bort till långsidan, längre ner finns även nummer 7 Next Step Beyond, följt av nummer 11 Gypsy Moon och 10 Jean Coeur. 1000 meter på 1.14 lite grann i underkant och 4 Circle. Stig H. Johansson drar undan där framme, det är en trio nu som har ryckt undan. Nummer 5 Superstep finns nätt utvändigt om ledaren, 1 Laritz Arni följer sedan i rygg. 9 chassi är uppe som 4, fram via tredje spår nummer 2 Astek, fram invändigt nu som 3 nummer 3 Arni Bichou. Frågan är om 4 Circle har det rätta tempot i kroppen. Det ser så ut just nu i alla fall. Stig och Johansson vänder sig om, tittar sig över höger axeln, vet att nummer 5 Superstep finns nätt utvändigt. Långt ut i vida spår försöker nummer 7 Next Step Beyond. Men det är 4 Circle som leder, det är 5 Superstep som försöker att gå i närkamp. Rygg på ledaren finns ett Laritz Arni utan lucka. 4 Circle just nu med grepp. De övriga försöker men gör det förgäves. Stig och Johansson vinner VFM avslutningen med 4 Circle. Det här var en bra insats som definitivt lovar mer framöver. Ja, visst är det tanke på att hästen inte har varit ute i tävlingslopp på en tid, och precis som Patrik också var inne på saknade tävlingstempo, men några frågetecknen blev utropstecken, inget snack om saken. 4 Circle vinner före 5 Superstep på 1 Laritz Arni till oddset 3.68 och segertiden är ju jättefin. Han sänker sitt rekord med 1,5 sekund till 14,4. Det är rekommendationen, favoritbetonad 7 Mustang Sun, 4 Circle till oddset 8.35. Och V5-raden på Gävle denna kväll 1-3-3-7-4. Utdelningen anständig 2049.